Nästa, Årstaberg. Byte till tvärbanan. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Tåget fortsätter mot Kungsängen. Thank you.
Possibility to change to metro and long distance trains. Tåget fortsätter mot Kungsängen.
på väg med. Jag sitter på pendeln, så jag är hemma om 20 minuter. Ja. Ah, okej, okay. Det var ändå kul. Men nu kommer jag snart. Ja. Då ses vi sen. Sundbyberg. Byta till tunnelbanans blå linje, tvärbanan samt fjärr- och regionaltåg.
Men det är så lite bra för de kommer att åka med Klaras kompis. Ja.
Jakobsberg. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train.